God morgon och varmt välkomna alla. Vi har en hel del folk som är på väg in i webbinariet, så jag tänkte vi ger det någon minut innan vi kickar igång helt enkelt. Välkomna ni nytillkomna. Det är lite folk på kö in fortfarande, så att vi drar igång om cirka 30 sekunder, så vet vi att det kommer finnas lite folk som kommer in här inom de närmsta minuterna. Vi gör så helt enkelt. Vi har en ganska späckad agenda framför oss, så att vi säger varmt välkomna till dagens webbinar, Trendspaning 2022. Ska vi få igång presentationen också. Mitt namn är Mårten Bokedal. Jag är produktstrateg här på Optimizely, som tidigare var... Vi är en så kallad upplevelseplattform som har både innehållshantering, e-handel, kunddata och även verktyg för experimentering och personalisering av detta. Och med mig idag så har vi en gäst, Pelle Pettersson på Omniark. Du får jättegärna introducera dig själv lite kort. Tack Mårten, sjukt kul att vara här. Det ska bli roligt att följa upp sen vårt senaste samtal för typ 2 år sedan och snacka lite nyheter ändå. Pelle heter jag, sitter idag som vd på ett bolag som heter Omniark som jobbar med digital tillväxt brukar vi kalla det. Lång erfarenhet från e-handel, hållit på med det sedan jag var 16 ungefär. Idag advisor åt massa olika bolag och tillsammans med Omniarch då hjälper vi ungefär 50-60 av Sveriges mest framgångsrika e-handelsbolag med deras tillväxt. Så fullt upp och insyn i många spännande bolag. Strålande. Innan vi drar igång så tänkte jag bara köra lite housekeeping. Det här webbinariet kommer att spelas in och du kommer få en inspelad version skickad till dig nästa vecka. Vi kommer köra ungefär 45 minuter och sen så kommer vi ha 15 minuter öppet för frågor. Och har du frågor under det här webbinariets gång så kan du alltid lägga dem i din Q&A-box som du har i nedre delen av din skärm. Vi kommer prata konsumenttrender idag och förhoppningsvis kan vi väl se att vi har kommit ur det som är det värsta ur pandemin. Men det vi kan definitivt se är att vi har haft en hel del förändrade beteenden de senaste 2 åren. Men frågan är nu också, vad är det för beteenden som kommer att kvarstå? Och det är väldigt svårt att egentligen svara på. För att i modern tid, i den digitala tidsåldern åtminstone, så har vi faktiskt inte haft en pandemi. Det finns tyvärr andra tråkiga saker som sker som avlöser det här också. Vi har ett krig som utbrutit till öst. Där vi också ser kommer ha en påverkan på konsumenterna. Men även hur vi någonstans samarbetar globalt sett också. Flera företag har dragits ur. Visa, American Express, deras betalningsmedel fungerar inte i Ryssland. IKEA och många andra svenska varumärken och globala varumärken har stoppat sina verksamheter. Och det är en bojkott av väldigt många av produkterna som då kommer från Ryssland. Och egentligen så är det 2 frågor som behöver besvaras och någonting som alla står inför framöver också. Är egentligen, vad är det för konsumentbeteenden som har förändrats och hur har det förändrats? Men framförallt, hur är det så att vi kan upptäcka dessa förändringar? Och lite av det är det som är temat idag. Vi ska titta på konsumenttrender och vi har en hel del data som vi kommer presentera för det som ligger till grund för detta. Vi kommer att analysera de här konsumenttrenderna för att se vad är det för då andra typer av e-handelstrender och online-trender som vi kan se för att ge lite inspiration för att se vad som faktiskt händer. Sen kommer du ha möjlighet nu under det här tidens gång. Vi har 5 stycken tillfällen där vi har det vi kallar för trend eller fluga. Där du får ticka till om vissa olika typer av trender för att se om vi tror att det här är någonting som kommer bli bestående eller inte.
Men till grund för den första datastudien så är det faktiskt våra egna kunder. Vi har egen data från 150 av våra olika kunder som vi har samlat någonstans utifrån realtidsdata kring deras trafik under årets gång. De här varumärkena är både lokala och globala och de finns utspritt i olika typer av branscher. Så vi ska ta med oss lite grann från det här också när vi tittar på data är att det kanske inte alltid 100% är representativt från den branschen som ni kanske själva är verksamma i. Men det som är intressant är att titta på vad är det faktiskt som har skett genom åren. Och en av de första sakerna som vi tittar på är ju någonting som är en gammal klassiker, är vilka enheter är det vi faktiskt använder? Och det var ett ganska stort hopp där vi såg att det mobila användandet ökade fram till 2019. Men till faktiskt min egna förvåning lite grann kan jag se att det har avstannat lite grann de senaste 2 åren. Pelle, jag vet inte, är du förvånad över att se den här typen av avstannning också? Är det någonting du har sett själv eller är det någonting som du tycker är anmärkningsvärt att titta på? Det jag tycker är helt sjukt är att tablet har ökat. Det är för mig väldigt, väldigt konstigt. Däremot kanske det som skiljer lite mot den benchmarkdata som jag är van att se är att mobilanvändandet brukar ligga högre än runt 50%, kanske närmare liksom 60% om vi tittar på överlag. Men det beror såklart på, och jag kan tänka mig, om man tittar på mycket av era kunder så är det ju en del traditionella bolag och där är säkert desktop-användandet högre än kanske vissa typer av brands eller vad det nu kan vara för någonting. Så makes sense, inga konstigheter här egentligen. Nej, och någonting som ska tilläggas är ju att det vi faktiskt ser är att mobilanvändandet är högre om man bara tittar på de svenska kunderna. Men vi har kunder i Polen, i andra delar av Östeuropa, Sydeuropa, och här kan det skilja lite grann. Men någonting som jag har reflekterat lite grann över är ju att vi har konstant faktiskt suttit hemma nu i ett par år. Och när vi brukar titta på desktop och man tittar på hur man såg det tidigare så var det de här stationära datorerna som man satte sig framför. Medan jag nu skulle säga att tittar man på de liksom stationära datorer man har idag så är de närmare en tablet och de är hela tiden öppna, man jobbar hemifrån. Så det kanske också finns en sån form av tendens kring att man faktiskt sitter mer framför datorn och då på det sättet också använder det. Tittar man däremot på konverteringen av de här enheterna så har det traditionellt sett varit ganska högt med tablet. Men det jag skulle vilja säga som är lite anmärkningsvärt och som jag tycker är intressant här är att den mobila konverteringsgraden har ökat mest av alla och har varit ganska stadigt ökande även om den fortfarande ligger lite bakom desktop. Använder vi mobilen mer för att göra transaktioner nu, Pelle? Jag tror det är två delar. Jag tror att konsumenterna blir mer van att surfa med mobilen och även göra avslut. Jag tror att tidigare kände man nog att det betydligt mycket enklare att göra avslut på desktopen. Så man valde att surfa på mobilen, titta ut rätt produkter och sen avsluta köpa på desktop. Det jag tror framförallt att vi ser den här förändringen där vi ser en ökad konvertering i alla kanaler eller alla desktop, mobile och tablet, det är att vi har blivit mer relevanta mot konsumenten. Vi är duktigare på att jobba med AB-tester, vi är duktigare att jobba med konvertering, vi är duktigare att jobba med UX mer eller mindre. Och det ser vi nog en stor skillnad på. Mm. Men tittar man däremot på average order value så ser vi att här, trots att konverteringarna ligger ganska lika, så ser man att det shoppas på större summor på desktop. Tror du att för viktigare köp så känner vi fortfarande ett större behov av att samla in mer information och att titta på bilder, att man känner ändå någonstans att den skärmen har en betydelse för de som är kanske liksom mindre transaktionella köpbeteendena? Definitivt, och sen tittar vi på till exempel en av de absolut starkaste sektorerna, till exempel mat på nätet. Där ser vi ju också att ska du lägga en stor varukasse för mat på nätet så måste du nästan handla via desktop på grund av att det är så komplext idag. Det finns så pass mycket varor, det är otroligt mycket du måste klicka ner i varukorgen och det skulle bli väldigt omfattande att göra på mobil. Så där tror jag att vi ser ett konsumentbeteende som också ökar den här. Så det finns alltså sektorer som jag tror som påverkar det här definitivt. Vi har tittat på de kunderna som använder produktrekommendationer och de kunderna som inte använder produktrekommendationer.
Och här kan man se att det har varit ganska jämnt under åren också, men att det självklart är ett högre medelsnittsköp när man använder rekommendationer. Men också ganska intressant att se att andelen ordrar som ligger med rekommendationer för de som har det ligger på runt 7%, vilket är en ganska hög del även om man kanske inte ser att den ökar. Hur ser du just att användandet av AI-drivna personaliserade rekommendationer liksom lyfter handeln generellt sett hos de kunderna, framförallt inom business to consumer som ni arbetar med? Men jag tycker det finns en extremt stark korrelation till AOV-värdet där. Of course, blir du mer relevant och även mot konvertering, alla de här hänger ju ihop. Blir du mer relevant, kan ge bättre rekommendationer, då kommer folk handla oftare, folk kommer handla för mer pengar. Ta FMCG eller återigen livsmedel på nätet. Kan du vara relevant i dina rekommendationer så kommer du kunna få kunden att handla 5 varor till. Vilket ökar både ditt snittköp, det ökar, kan till och med öka konverteringen på sikt och så vidare. Vi tittar även lite gärna på kanaler och det här har vi faktiskt valt att bara titta på själva den reella ordervärdet från sociala kanaler. Vi vet att vi använder sociala kanaler i olika syften för att inspireras. Jag har varit väldigt förvånad faktiskt över att titta på hur stor andel ändå som Facebook hade i den transaktionella värdet. Jag vet inte riktigt hur du ser på just det utifrån direktköp. Ja, men den här är ju skitsvår att tolka tycker jag. Ifall man tittar på Instagram, ifall man tittar på YouTube, det är kanske inte kanaler som driver direkt trafik till en hemsida. Däremot kanske man blir integrerad mot ditt varumärke eller din typ av produkt, vilket gör att man sen går in direkt på din hemsida och då syns inte det köpen i den här delen. Så egentligen är det så här, make sense att det ser ut ungefär så här. Och kanske största skillnaden 2020 mot 2021 är ju att Instagram har gjort förbättringar som gör det enklare att klicka vidare från Instagram till dina egna hemsida. Det är väl därför att den också växer rätt mycket. Mm. Men vi ser ju trots allt att Facebook, om man tittar på från 2020, har tappat en hel del till framförallt fördel från Instagram också. Och det är väl någonting vi också tittar på när vi kikar på generellt sett i kanalerna. Det här visar inte hur stor det andel av kanalerna som de olika har, utan snarare att man har tittat på en kanals värde över 3 år och hur mycket har den förändrats under de här 3 åren. Och här skulle jag vilja säga att det som kanske är det mest intressanta är att display och social har bytt plats lite grann. Att för ett par år sedan så hade man mycket mer betalt via display med mindre social, men de har någonstans också flyttat. Är det någonting här som du ser är liksom anmärkningsvärt eller någon trend som du också ser kommer framöver? Ja, men make sense. Jag tycker vi ser väldigt tydligt förändring i liksom hela, framförallt D2C-marknaden, att man går betydligt mycket mer med relevant innehåll på social mot sina målgrupper. Man skjuter mycket mer spjutspets idag än vad man gjorde tidigare. Och det tyder ju det här på också att man har förflyttat sig från generell displayannonsering mer mot liksom skjuta på en viss målgrupp via social eller liknande kanaler. Så det här tycker jag är liksom en väldigt bra tecken på att vi är på en god väg att bli vassare i vår kommunikation. Yes. Det här var lite av den data som vi har. Vi har ganska mycket annan data också om just våra sajter, men bara för att någonstans titta på vad är det för kanaler som har ökat och minskat. Men vi har också gått ut och frågat våra kunder kring en attitydskundsförändring. Med ungefär 5000 personer, varav 1000 av dem svenskar. Och en av de första frågorna som vi faktiskt ställde var är om förväntningarna med varumärken är högre nu än vad de brukade vara. Och den här rapporten släpptes i slutet av förra året, så den är ganska färsk. Och det visar sig att ganska många hävdar själva att de har en högre förväntning. När man då frågar om de här förväntningarna någonstans blir uppmätta så är det faktiskt ungefär 50% säger att man inte riktigt anser att varumärken lever upp till ens förväntningar. Och tittar man då på vad det är man inte riktigt lever upp till så skulle jag säga att det här är lite, jag ska inte säga schizofrent, men det är tudelat. Å ena sidan så säger man att det är väldigt svårt att få det man letar efter och att de försöker personalisera för mig men att det blir fel. Å andra sidan så säger man att det är liksom jobbigt att de spårar vad man gör och man är lite rädd för sin integritet.
Hur ser du på den här frågan om just det här med integritet, samla in data kontra versus att kunna använda den här datan och liksom hur man balanserar lagar mot beteenden? Jag tror att det här kommer ju vara en superviktig fråga framgent. Det här är ju fokusområde, eller bör vara fokusområde för väldigt många. Det jag tror att många går fel, det är ju liksom i form av att man ger felaktiga liksom rekommendationer utifrån någon bas, eller att man ger rekommendationer i för hög grad. Jag tycker många som hör av sig och pratar om att man blir stalkad på Facebook på grund av att man har varit in på en hemsida eller liknande, eller stalkad i e-mailflöden eller liknande. Så här måste man nog hitta på en lagom nivå, och var den lagom nivå ligger någonstans, det beror helt på vilken bransch eller vilket typ av bolag det är. Det stämmer bra. Vi har valt att avsluta med två stycken mindre frågor just kring de här attityderna, för att som vi kommer prata om senare, vi går in på trenderna, och det är hur viktigt kunderna faktiskt tycker att det här är. Och på frågan om de tycker att det är väldigt viktigt att de respekterar min personliga data och integritet är väldigt transparenta, så det kanske är ingen chock att väldigt många, trots att det faktiskt i Sverige är lite färre än genomsnittet världen över, ser det som en väldigt hög prioritet. En annan attitydsförändring som vi tittade på är också hur viktigt det är att varumärkena någonstans har en etisk kompass som också någonstans relaterar till ens egna etiska kompass. Här ser man också att både globalt sett men även i Sverige så är det väldigt viktigt att man ser att de varumärken man faktiskt idag handlar med också har en, liksom den samstämmig etisk kompass för ens konsumtion som man ser är viktigt också. Så vi kommer återkomma lite grann till det här också. I den här rapporten så pratade vi också då inte bara från konsumenternas håll, utan om vi vrider och vänder på det, de beslutsfattarna som sitter på IT-marknadsavdelningarna på de här konsumentvarumärkena, vad tycker de, hur tycker de att prioriteringen har gått nu under de senaste åren? En första fråga vi faktiskt pratar om, det är väldigt mycket som har hänt de senaste åren. I Sverige har vi haft mindre restriktioner, men utomlands har man helt varit tvungen att gå till en liksom 100% digital affär. Och det händer väldigt mycket, och man pratar om att det har liksom skett 10 års utveckling på ett år. Och vikten att vara adaptiv är väldigt stor. Och till frågan om företagen känner att de är adaptiva, så är det fortfarande ganska många som inte anser att de kan anpassa sig snabbt nog efter den takten som förändringarna i världen faktiskt är. Och tittar man på då vad som är viktigt för bolagen när de tittar internt också, så ser man såklart att driva tillväxt och omsättning är viktigt. Men det jag skulle vilja säga är lite förvånande om man tittar och lyssnar på dialogerna där ute, är att det pratas väldigt mycket om lojalitet och återköp och den typen av frekvens. Här tycker jag inte riktigt att det speglar det. Tvärtom så skulle jag säga att det som sticker ut i Sverige jämfört med den globala är att just differentiera vårt varumärke och någonstans differentiera mot våra konkurrenter börjar bli viktigare och viktigare. Men det här kanske är ett tecken på att man förstår att varumärke är någonting som bygger långsiktig lojalitet också. Det här tycker jag är jätteroligt, och det här gör mig glad av att se att vi faktiskt jobbar utifrån och hittar på vårt reason to be digitalt. Vi förstår vårt varumärke. Kanske lite oroväckande att än så länge att alla inte har förstått att retaining customers är bland det viktigaste vi kan göra. Men jag tror också att det där är en effekt. Vi ser att e-handeln har växt väldigt, väldigt snabbt i Sverige. Det har varit enkelt att få in nya kunder. Idag förstår vi, eller börjar förstå i alla fall, att det är allt viktigare att behålla de faktiskt kunder som vi har fått. Och allt fler kommer satsa på det framöver. Så jag tror att 2022, den här, kommer vi se en helt annan siffra där. Ja, vi gör den här varje år, så det är intressant att se också. Och vad är det då någonstans som håller tillbaka företagen för att faktiskt nå sina mål? Och här finns det flera olika typer av svar som man har fått. Den största är att det tar för mycket tid och för mycket resurser för att implementera de förändringarna som krävs för att skapa en bättre upplevelse. Någonstans bygger det också ihop med att företagen känner att de behöver anpassa sig snabbare, och de lyckas inte nå den farten som de behöver komma upp till. Och en klassiker kanske då som man tittar på att företagen fortfarande arbetar för mycket i silos. Titta på kanaler någonstans. När du pratar med era kunder, hur känner de, hur ser du någonstans generellt sett att de anpassar sig och arbetar mot kundcentrerat sätt även inifrån företagets sätt liksom för att jobba på det här sättet?
Jag tycker den här svarar på det mesta. Jag tror absolut vanligaste som vi stöter på är silosbaserade bolag. Man hittills jobbar inte med gemensamma målsättningar. Det kan vara svårt att få försäljning och marknad att prata med varandra på ett bra sätt och så vidare. Så det är väl absolut vanligaste som jag tycker vi ser hos många fortfarande. Även ifall branschen börjar mogna och många börjar göra förändringar så går det lite sakta på vissa håll. Yes. Och tittar man på utmaningarna, kanske då mer efter ett tekniskt perspektiv också då, så ser man att det de faktiskt flesta säger är att man har en hel del teknologi, men att man inte lyckas nyttja den teknologi man har till max, som är en av de största utmaningarna. Men man ser ju också som på en andra plats just det här med lagar och regler kring GDPR och SREMS, att det sätter ett hinder för att faktiskt också lyckas maximera det här. Så att man har kanske verktygen, men man kan inte nyttja dem till max på grund av att man har regler som gör det krångligare för en att göra det. Men även 40% känner att wasted data, och det kanske finns någon sorts form av korrelation med de här. Det här är inga konstigheter här. Jag tycker det makes sense utifrån alla våra kunder som vi jobbar med också. Absolut vanligast är väl att man upphandlar ett väldigt avancerat system men sen maximerar, liksom, använder 10% av dess fulla potential. Här finns det otroligt mycket mer att göra hos väldigt många. Yes. Och vi har också valt att ta ett par frågor nu i slutet som vi kommer återkomma till när vi tittar på trenderna också. Och det är, anser man att man har en liksom full insikt i hela kundlivscykeln och kundresan? Och då är det så att 82% i Sverige svarar att man inte tycker att man faktiskt har koll på kundernas resa i de digitala kanalerna. Och 85% anser också, när man tittar på något du ska komma tillbaka till, att man lägger väldigt mycket tid på att skapa innehåll, men man är inte särskilt bra på att få maximera det värdehållet av det innehållet, och det är liksom den typen av kampanjer som man faktiskt använder. Så lite så också. Vi kommer att nudda lite grann om ordet just experimentering. Ett ämne som är ganska intressant. Och experimentering handlar ju väldigt mycket om att snabbt kunna anpassa sig, att börja testa nya saker för att se, skapa det här faktiskt värde för oss. Det är fler och fler trender, fler och fler saker som sker. Aldrig kommer man kunna göra allting samtidigt. Men det handlar om att prioritera på vad man själv ska faktiskt jobba med. Så är väl just experimentering någonting som kan skapa ganska snabb insikt kring om det här kommer någonstans relatera till vår verksamhet också. Är det ett problem att prioritera bland olika typer av projekt, och framförallt när man utvecklar nya typer av produkter eller tjänster eller kanaler? Är det en utmaning du ser hos dina kunder idag? Jag skulle säga så här. Det jag tycker är jäkligt roligt oftast när vi kommer in i ett bolag, inte alla såklart, men vissa, är att vi ser att de gör saker sjukt bra. Men otroligt duktiga på den här delen de gör. Och det vill jag relatera både till det här med tester, men också till det du sa precis innan kring bygga content mer och bygga liksom den delen. Och egentligen så här, man är otroligt duktig på det man gör idag, men man gör inte rätt saker. Så man testar fel saker, man ligger i fel del i kanske köpfannen eller vad det kan vara, och man gör den delen av content-delen eller testerna sjukt bra, men det är helt fel, så att vi måste börja här borta där det skulle få störst effekt mer eller mindre. Så yes, det är en jätteutmaning att prioritera rätt här. Oftast måste man både ha affärserfarenhet och affärskunskap för att lokalisera rätt, men också analytiker för att kunna stötta i den delen. Man brukar prata om att välja rätt saker och att göra rätt saker rätt. Och att det första steget, det handlar om att välja och göra rätt saker innan man faktiskt gör det till en perfektion också. Så det här var lite grann bakgrunden också, kortfattat, kring vad som ligger framåt till de 5 trender som vi har valt om att prata idag, som vi kommer att avsluta med de här närmsta 20 minuterna. Den är också själva möjligheten att påverka lite grann vad ni tror att det här kommer gå. Men om vi ska sammanfatta de här trenderna utifrån konsumenter, så kan man se att konsumenter har en ökad förväntning, framförallt en individuell förväntan. Det är någonstans nu att man tycker att saker och ting ska anpassas efter en själv, snarare att jag behöver anpassa mig efter andra. Det är någonstans dit utvecklingen har gått. Vi har en mer medveten konsumtion idag. Vi pratar om sådana här glassbox brands och purpose driven, det vill säga att de som vi köper av vill vi också säkerställa av att de gör rätt saker också, även från en etiska kompass.
Men vi har också bara tittat på det här med bekväm shopping, att vi är väldigt vana nu vid att få saker och ting väldigt enkelt och väldigt snabbt på ett helt annat sätt än vad som skedde. Vilket kommer att göra så att vi kommer gå in på vår första trend idag, som kommer handla om automatiserad handel. Och senaste gången för 2020 så hade vi en trend eller fluga som hette curbside pickup, det vill säga att du kan handla saker online och så kan du få det levererade utanför butiken via din bil. Känner du att det här liksom flög eller att det här blev liksom större nu när vi tittar på liksom 2 år senare? Är det någonting som har blivit stort i Sverige? Jag skulle säga definitivt, men det beror också på kundsegment. Men några som har gjort det otroligt bra är ju livsmedelsdelen. Där några exempel är till exempel ICA, då du kan lägga en order, du åker in med bilen, du har en kamera som dessutom ser din reggskylt. Då får personalen en ping att så här, nu har den här bilen ankommit till parkeringen. De kommer ut med varorna, lastar i bagageutrymme och du kan åka vidare. Sjukt smidiga delar. Sen hur det har slagit på resterande av våra retail eller vad man ska säga, där kanske vi inte har sett samma ökning och samma effekt. Livsmedel, tummen upp, övrigt tummen ner garanterat. Vi har börjat titta på lite grann trender världen över, vad som sker i andra länder. Vi har tidigare tittat på mycket av vad de svenska företagen har gjort, men i det här så kommer vi titta mer på vad faktiskt händer där ute i det nationella. Att ha checkout-fria kasser, det vill säga som Amazon Go, om man går in i en butik och man hämtar sina varor, man behöver inte checka ut. Det är ju inte helt nytt, ett koncept som börjar komma i Sverige också. Det jag tycker är intressant med Aldi Food Market är att de även säljer alkohol och cigaretter. Och här behöver du inte ens verifiera dig med legitimation, utan de använder en AI-motor med facial recognition som de hävdar till 99,x% alltid mer eller mindre stämmer, så att de kan avgöra din ålder, vilket betyder att du mer eller mindre kan, genom att bara visa ditt ansikte, köpa alkohol i butiken. Och för de få tillfällen det inte fungerar så kommer du behöva legitimera dig liksom manuellt. Här är också ett sätt för att titta på hur man totalt automatiserar allting. Jag tänker själv gärna på Coop och ICA-kassorna där man ofta får en sån här röd grej så fort det är någonting och man får sitta och vänta in personal. Men här någonstans för att helt ta bort friktionen. Besöker du Köln i Tyskland så är det inte helt ovanligt att du kanske kommer på scen här. Revi, som är alltså en kiosk som åker omkring på gator i 6 kilometers hastighet. Och du stannar den genom att vinka framför den, går in och betalar och får ut dina saker. Så här är någonstans också att man tar ut konsumtionen på gator och torg där kunderna någonstans interagerar med en. I Kanada, man skulle kunna tro att det är i Japan, så är det inte, så har Uber Eats nu även gjort avtal med Tokyo Smoke, och där är cannabis lagligt, vilket betyder att du nu mer eller mindre kan köpa cannabis och få det levererat hem till dig på 30 minuter. Lägger inga värderingar kring det, kanske just utifrån ett etiskt perspektiv. Men här ser man också att det går än längre än i USA, där Walmart nu även gör att de faktiskt tar dina varor som du handlar hos dem och går in och packar in det i kylskåpet. Och som ni ser så har den här arbetaren också då en kamera på magen som också då någonstans ska vara för säkerhet och känna av att man sen kan kolla på exakt vad de har gjort och vad de har tittat på. Det här får ju någonstans ändå Instabox och curbside pickup att kännas lite gammeldags liksom. Och det här var ändå någonting som vi tänkte på bara för ett par år tillbaka. Vad känner du någonstans kring detta? Jag ska bara ta en sista litet exempel för någonting som jag anser är en frustration. När jag till exempel vill handla mat online eller handla någonstans, att jag bara kan välja en butik i taget. Så Double Dash är ett företag som gör att du faktiskt utan extra kostnad kan gå och köpa en indisk rätt från någon av restaurangerna. Och sen så smiter de förbi också 7-Eleven, handlar en banan och yoghurt och frukost. Så att du någonstans också liksom slipper den här friktionen genom att titta på flera olika källor. Men Pelle, har förväntningarna liksom kring leverans hem och snabbhet, den har ju ökat ganska ordentligt. Jag tycker vi står liksom inför en helt ny utmaning nu framgent. Men jag skulle också säga att det beror helt på vilken typ av varor det är. Jag tror att förväntningen för den här typen av varor definitivt ökat rejält. Och där har vi ju några jättebra exempel även i Sverige. Vi har Kavall, vi har
Foodora som har, båda har startat upp sina black stores, kan leverera inom 10 minuter inom Stockholm och Göteborg. Så det händer ju väldigt mycket även här i kundförväntan att möta den delen. Det är liksom inte längre relevant för en kund att vänta 3 dagar för att få hem en leverans. Däremot tittar vi på ett annat typ av kundsegment, till exempel fashion. Tycker jag att det blir tydligare och tydligare för D2C-brands att man kan vänta längre. Det viktigare där kanske är att det finns en bra miljöaspekt på hur leveransen sker och så vidare och så vidare. Ja. Yeah. Och det, med det sagt också, så är det dags för vår första omröstning här. Som jag valde också kring den här leveranserna, är ju någonstans som att så här, tror vi att det här kommer komma även till Sverige? I USA så är det ganska vanligt att man har mycket hjälp i hemmet. I Sverige kanske det också finns betänkligheter kring att släppa in människor så här. Men så den första röstningen nu, lite gärna, här har ni möjligheten att påverka om ni tror att leverans kommer komma till hemmet. Och då får vi väl säga nu inom närmare tid, kanske inte inom 10 års perspektiv utan någonstans nu snart, är det någonting som kommer lanseras. Men i veteligen så finns det i alla fall ingen som går in och lastar in saker i kylskåpet, men så är det så. Det är ganska många som har röstat redan nu, så vi får titta här. Vi har ett par kvar, det rullar in lite grann, men vi kommer avsluta den här om 3, 2, 1, 0. Och då får vi se. Vi får se. Jag hoppas att ni får fram resultatet hos er också. 55, eller ska vi se, 72% är det till och med, som tror att det faktiskt kommer komma. Det betyder väl kanske också att det finns en önskan från konsumenterna här också om att vi ska få leveransen rakt in i hemmet. Får vi se vad som kommer ske via det också. Vad tror du, Mårten? Tror du att det kommer komma? Ja, jag hoppas att det kommer. Men de kommer tyvärr inte ens in i min dörr för tillfället. För jag har ingen portkod. Så att, ja, vi får helt enkelt se hur det går. Men jag hoppas, för min del, får vem som helst traska in hemma hos mig. Man pratar fast fashion och man pratar, du vet, det här är ganska stor påverkan på miljön också. Att köpa en Snickers och få den hemskickad och liknande. Och då, det blir ju lite som vi pratade om, lite den här schizofrenin kring mot att också ha den här etiska och medvetna konsumtionen. Vi pratade om just det här med purpose senast för 2 år sedan. Och då var det väldigt mycket uppe i ropet om att man skulle se till att man har rätt typer av personer och man har fabrikerna som ligger någonstans. Man skulle se till att liksom någonstans produktionen var bra för miljön. Jag känner ju dock att det har hänt ganska mycket de senaste åren mer än att bara företagen ska värna om miljön. Vi tittar på bland annat Nike och det finns många andra exempel också som har börjat sälja second hand. Vi vet att Filippa K, H&M och många andra företag också vill säga att du skapar en marknadsplats där du kan sälja dina kläder second hand för att liksom någonstans också ha en mindre miljöpåverkan. Steget längre är väl Gore-Tex som har börjat hyra ut kläder, det vill säga att du inte köper begagnat utan till och med hyr kläder för att de också anser att vissa av deras kläder behöver du inte alltid utan när du väl behöver deras kläder för en vandringstur eller liknande så kanske du bara behöver det här under några dagar. Då finns det ingen mening med att även köpa begagnat utan någonstans också så här att man kan hyra kläder. Parade ger 20% rabatt om du pantar dina underkläder. Det vill säga att när du har liksom slitit ut dina underkläder så packar du ihop det här och skickar in det. De återanvänder materialet och sen så får du 20% rabatt på dina nya underkläder. Att köpa möbler second hand är ingenting nytt, men det Just gör någonstans är att de även kopplar ihop det här med leverans och även garantier. Så att du skulle kunna få din möbel som du köper levererad inom 2 timmar, så att allting hela tiden kopplas ihop. Det är inte bara för de som har bil, utan det kopplas ihop någonstans med de leverantörerna som också kan hämta och lämna soffan inne hos dig eller tvättmaskinen om det nu skulle vara så. Plus att du kan också betala en garanti från kunderna eller från företaget för att se till att det du köper också någonstans har en hållbarhet. Så det är liksom en ny take på second hand även inom möbler. Så nu är det dags att faktiskt rösta igen. Vi har ju tittat på att bara från ett par år sedan så har ju det ökat.
Har vi liksom nått vårt kulmen nu eller tror vi att vi kommer bli ännu hårdare? Eller är det här någonting som, och det kanske jag ska prata med dig om Pelle också. För det pratas väldigt mycket om att vi konsumerar ut efter liksom etiska riktlinjer. Stämmer det verkligen egentligen när man väl tittar på vad som är viktigt när vi faktiskt även handlar? Jag skulle säga att det finns beroende på målgrupp, ska jag säga. Jag tror olika målgrupper är olika känsliga för det här. Tittar vi på en yngre målgrupp så blir de etiska perspektiven betydligt mycket viktigare än kanske en äldre målgrupp. Så det är ifrån man ska generalisera. Det jag tycker vi ser på marknaden definitivt är att det här är mer eller mindre hygienfaktorer idag. Har man inte dem och uppnår man inte dem, är det klart att man gärna kan gå bort då. Men att det mer eller mindre börjar bli att man måste jobba aktivt med det. Däremot är det ingenting som ger egentligen en extrem USP för dig som bolag, utan det är mer någonting som du måste ha. Yes, vi har ganska hög procent, så jag tänker att visa upp nu vad det är som det landade på. Och vi har 78% som anser att det kommer öka. Det är några som anser att det kommer att stanna på samma nivå. Det är väldigt få som inte tror att det här kommer minska, utan någonting som vi faktiskt kommer ha med oss in i framöver också. Och det som du säger, snarare att det kommer bli en hygienfaktor, att du måste göra det någonstans för att kunna överhuvudtaget finnas och ha en verkan där ute på marknaden också. Bra, vi går framåt lite grann. Strider om kundernas gunst. Det här är en ganska stor puck också. För här pratar vi lite grann om vem är det som egentligen äger kanalen. Det har pratats mycket om direct consumer. Att företag nu börjar sälja direkt. De skippar återförsäljarledet. Men vi har också börjat prata om marknadsplatser. Att det finns fler och fler marknadsplatser. Inte bara Amazon utan marknadsplatser i nischade delar. Som liksom går in och äger en viss typ av produkter för att jobba vidare. Vi tittar på olika typer av kundgrupper och 2020 tittade vi tillbaka och såg en äldre målgrupp som har hittat till nätet. Och man också börjat titta på så här med personal shopping online. Är det någonting som du känner faktiskt har ökat eller var det någonting som dog efter pandemin? Definitivt en fluga. Men det finns ju de som har gjort det bra, ska jag säga. Det finns ju bra liksom så här kanske privat, alltså man kan få hjälp att styla upp en look eller vad det kan vara, men det här görs ju mer och mer datadrivet idag snarare än att det är någon form av personal shopping. Ja. Vi tittar på att fler och fler företag ger sig in egentligen i handeln. Netflix öppnar webbshoppar där du kan börja handla merchandise från deras serier. Man tittar på att det finns de som faktiskt börjar jobba med att du tittar på en serie och alla kläder som folk har och möbler och sånt kan du sen faktiskt gå in och shoppa. Så att de tar en större del av marknaden för att just äga en större del av konsumtionen av kunden också. Netflix öppnar sin första, tror jag, fysiska butik nu i Tokyo också, för att de också finnas någonstans i det fysiska spacet. Vi pratar också lite grann här om butikens död eller icke-död. Och här kan man väl se också att det finns fler och fler som börjar se den fysiska platsen som en viktig del. För att just skapa ett högre värde, att det inte bara blir en transaktionsplats, så är det många direct-to-consumer-varumärken som jobbar med innehåll och de jobbar med augmented reality för till exempel att testa ditt smink och ta vara på det här. Samtidigt ser vi nu att Snapchat gör samma sak, men de gör det för alla varumärken. Så att istället för att du går in på ett varumärke och testar deras så kan du bara swipa runt och få liksom alla olika förslag där också. Så vi ser också att det som förut var en unik sak med direktvarumärkena kanske inte alltid är unikt i heller. Vi ser andra typer av nischade e-handlare som Gisp, som är en matvarudaglig affär som har skapat en e-handel som fokuserar helt 100% på äldre och hur de någonstans jobbar med transaktioner och deras mognadsgrad och deras sätt som de faktiskt vill ha varorna levererade och den service support de vill ha. Rosie som säljer grönsaker online fokuserar 100% på tillgänglighet. Det finns väldigt många personer där ute som har funktionsnedsättningar som synnedsättning och andra typer av nedsättningar som gör det svårt att faktiskt gå in
att göra transaktioner online. Och de har gjort det till sin grej att liksom någonstans jobba med digital inclusion och 100% gör det. I Sverige är det lag om du är i offentlig sektor att du ska liksom uppfylla vissa krav för webbtillgänglighet. Den här lagen kommer nu också komma in i e-handeln 2025 även för oss här i Sverige. Någonting som jag hoppas och tror faktiskt snarare kommer vara någonting som företagen vill göra än att det kommer vara ett måste. Vi tittar på från idé till leverans. Cobalt kopplar ihop kreatörer, så folk som har en idé om någonting man vill skapa till de som faktiskt kan hjälpa dig att skapa produkterna. Att du skulle till exempel vilja designa en klocka eller ett liksom hundhalsband med konsumenterna också. Så att någonstans en marknadsplats som blir direct to consumer, men där någonstans varan skapas av individer snarare än att varan skapas av ett varumärke som säljer sina egna kläder. Och vi ser att AR, augmented reality, börjar utökas också mer och mer. Här är ett exempel på Perfect Corp som har väldigt exklusiva saker som gör att du kan titta på vixelringer och liknande. Så medan vi gör det nästa testet, Pelle, hur känner du kring det här med just marknadsplatser och direct to consumer? Och vem tror du någonstans, liksom, var någonstans ser du att kampen kring kunderna går? Ja, men det är en sjukt bra fråga. Det händer ju otroligt mycket på DTC-marknaden idag. Vi ser ju till exempel bolag som Nike som drar ner antal återförsäljare, försöker trycka hem försäljning i sina egna DTC-kanaler. Vi ser massvis av liknande exempel. Andelen återförsäljare minskas. Samtidigt ser vi platser som Zalando och Boozt som växer otroligt hårt men också är otroligt rabattdrivna. Tar man Zalando som ett exempel så är ju 30% av alla kvinnor som tittar på kläder online gör ju en sökning på Zalando någon gång under sin köpresa i Sverige. Och här ser vi att det har en extremt stor påverkan. Så att marknadsplatser kommer ju inte försvinna direkt, snarare att fortsätta växa. Däremot en D2C, deras utmaning kommer bli att bestämma sin strategi. Ja. Och om man tittar då på augmented reality så är det 90% som säger att det fortfarande inte riktigt kommer att flyga i år. Jag tror inte heller det. Men det finns väldigt många som gärna skulle se det. Bland annat de som har nu bytt från Facebook till Meta. Och det blir lite grann nästa punkt också som pratar om nya typer av kanaler. För det pratas väldigt mycket om metaverse som någonstans är ett digitalt alter universe. Egentligen inte så otroligt märkligt. Vi har väldigt många, alla som har kids idag, de sitter och spelar. De lever någonstans i sin egna värld. Men en metaverse är ju snarare en värld där du också liksom kan utföra dagliga aktiviteter och handla och shoppa och gå runt och umgås på ett helt annat sätt. Det här är ett exempel från EMVU som körde en hel digital modevisning under hel dag där de har avatarer som de faktiskt lägger sina kläder på istället. Forever 21 som är en modekedja skapade som man skulle kunna nästan säga ett spel där du kan bygga din egna butik. Så du går in och bygger din butik. Du anställer personer som jobbar i butiken, du beställer vilka kläder du är och andra kan komma in och köpa dina varor oavsett om det är kläder eller t-shirts eller mode. Och det liksom blir någon sorts form av liksom alter universe där också. Så en snabb koll med frågan innan vi ska gå. Vi har lite ont om tid också så att vi jobbar vidare. Tror vi på att metaverse kommer bli en liksom daglig del i våran värld? Nu ska vi se. Här är den. Vi kommer nog dra ut på tiden någon minut idag. Det är svårt ibland när man har massa frågor och diskussioner under tidens gång. Vi har något ämne kvar, men jag hoppas att några har möjligheten att stanna någon tid. Är det så att ni kommer behöva gå exakt 45? Så spelas det här in och skickas. Men vi har några minuter extra som vi har för slutet av presentationen. Ska vi se. Vad tror du, Pelle, om Metaverse? Är det någonting som du ser att kunderna kastas in och börjar bygga upp digitala butiker? Ja, det här är ju tudelat. Jag skulle säga nej.
Det gör även resten av folket här. Det är ingen som tror att det kommer bli en stor hit just nu, men att det kommer att öka. Så 65%. Men det verkar ändå som att väldigt många tror på det här i längden, men kanske inte att det är någonting som kommer att komma just idag. Ska vi se. Stop sharing. Bra! Hörrni, vi hoppar vidare. Vi har två stycken trender kvar och ett par minuter att köra vidare på. Och det ena är just nya valutor. Vad är det egentligen som gör att vi kan ta de priserna vi kan ta? Det här är en målning från två olika typer av kostnader. Varav den ena gick för 91 miljoner euro och den andra för 1500 euro. Och vad någonstans är det egentligen som gör det unikt vad man kan göra? Non-fungible tokens är en ny typ av kryptovaluta kan man säga. Medan en valuta kan du köpa och sälja one-to-one. Medan en NFT någonstans är också kopplad till den produkten som du skapar. Det vill säga att du kan skapa en digital produkt, en målning, en tavla. Och den här blir unikt kopplad till den. Så det finns bara en. Och på det sättet kan man också garantera dess äkthet. Och den första som skapades som blev stort var ett gäng punkare som såg ut så här. Varav en av dem såldes för 23 miljoner. Just den här såldes för 23 miljoner US-dollar. Som var en av de första. Det finns en konstnär som skapade 5000. Ett nytt konstverk varje dag. Som de också la upp som en NFT. Som nu såldes för 69 miljoner US-dollar. Kanske man ändå kan tycka att han har lagt in 5000 dagar i det. Vilket är någonting åtminstone. I Ukraina, i kriget, kan vi också se att det finns de som skapar konst för att också försörja och som använder för att ge tillbaka till krigets offer. Så det här är ett bid som låg ute nu häromdagen som låg på 5000 kronor. I det här fallet så är det en person som bränner sitt ryska pass. Den här bilden då är den som är unik. När Diesel lanserade sin nya skor så lanserade de det först digitalt så att de som var på det digitala eventet fick faktiskt själva först den digitala versionen av skon innan den nu gick ut och lanserades i fysiska butiker. Och OnlyFans, för er som inte vet det, så är det en vuxen sajt där vuxna träffar andra vuxna. Men man har problem med det här ibland om att profilbilder kapas från Facebook och olika platser. Och de har löst det här genom också att skapa en NFT kring sina profilbilder som någonstans också kan intyga att bilden på personen är äkta. Så att det finns fler saker än att bara just märka själva varorna. Och det här har tagits in i den fysiska världen också i en så kallad kryptoplånbok. Där man då kan ha sin lilla kryptovaluta, sin lilla plånbok som då hänger i det här också. Sen någonstans också har det här liksom flygit från att bara vara helt digitalt till att även komma fysiskt. Så vi kikar lite grann på den sista frågan innan vi ska gå vidare också. Tror vi att kryptovalutor kommer att öka och bli en större del av det vi faktiskt handlar om? Kan vi titta också på, Pelle, att det är väldigt diskussioner kring Ruben och US-dollar nu och världsekonomin kring det här. Är det här ett sätt kanske som kommer göra att man hittar en ny typ av valuta som inte är lika osäker? Kan vara. Det här är ju, jag tycker det här är otroligt spännande område. Och vi ser också att det här kommer ju mer och mer in i alla olika världar. Vi ser att det börjar handlas mer i NFT inom spel. Vi ser att det skapas spel utifrån NFT som valuta också. Och jag tror att vi kommer se mer av det här också i social framöver. Så att, det finns mycket spännande här. Och vad tror folket? Jo, det är några faktiskt 16% som redan tror att det kommer bli en större del i år. Medan 58% tror att det här kan ske senare också. Men det blir intressant att höra också, och jag vet att det här är på tapeten. Det är inte roligt just nu att sitta i Ryssland och sälja varor internationellt. Men å andra sidan så är även bitcoins och kryptovalutor såklart även styrda kring andra typer av regelverk också som kanske inte heller helt utav hindrar det. Vi har den sista frågan idag och vi är ändå hyfsat faktiskt ganska mycket i tid. Så att jag tänkte att vi bränner av den här också. Och det är för att komma lite grann till det här med lojalitet. Och hur man jobbar med kunddata och hur man jobbar med sina egna kanaler.
Jeff Bezos har ju länge sagt att deras succé bygger ju någonstans på hur mycket experiment de gör varje år. Experiment handlar hela tiden om att skicka ut olika typer av en A eller B eller T och testa saker och ting, låta kunderna rösta, och liksom där någonstans man ser att det skapar ett värde är där man kommer lägga in tiden och faktiskt utveckla. Oavsett om det handlar om en rubrik, en bild eller om det nu handlar om en helt ny digital produkt. Men det pratas mycket om kunddataplattformar. Eller hur ser det ut med just kunddata och plattformar? Är det någonting som börjar diskuteras nu kring kunderna, att det blir viktigare att äga sin data och viktigare att ha koll på sin data? Hur ser man på det? Jag tycker det här är ett av de absolut viktigaste områdena vi har att jobba med idag. Otroligt få som fortfarande har förvånansvärt dålig koll på sin kunddata och förstå vad kunderna vill. Jag tror att vi framöver kommer se en jättestor förändring här, och jag tror att det som kommer hända den närmaste tiden är att allt fler bolag kommer lägga allt mer pengar och tid och resurser på att förstå sina faktiska kunder. Vad är det som bygger lojalitet hos den kunden? Vad är det som gör att kunden kanske inte fortsätter att handla hos ditt bolag? Och hur kan vi då åtgärda det, mer eller mindre? Yes. Och det är alltid kul att höra din åsikt, men frågan är då, för vad resten av andra faktiskt tycker, är det här året där man faktiskt tar kontroll över sin egen data? Det har pratats om det väldigt länge, det pratas om big data, men nu börjar man förstå liksom andra typer av intressanta också. Så att gärna utifrån er egen röst och plånbok, vad ni känner, hur viktigt är det här med att ta hand om sin egen kunddata på kort sikt, bara för att mer eller mindre någonstans klara av att följa regler och lagar, som blir allt viktigt. Du är trots allt ansvarig för din data och hur den används, men även såklart för att kunna titta på långsiktigt hur du kan jobba bättre med lojalitet. Vi har bra gäng kvar med oss faktiskt, vilket är kul. Så vi kommer nu faktiskt ha lite tid för frågor också kring de här. Vi visste att när man kör trendspaningar så går det fort, eller hur Pelle? Vi har hängt med ganska många olika saker idag. Ni kommer få en inspelning också. Ni kommer också få presentationerna skickade till er sen. Vill ni ha mer information så är ni jättevälkomna att höra av er till mig också. Här är bara en bråkdel av den data som finns. Eller också till Pelle för att se mer. Nu ska vi se vad vi pratar om det. Det är ändå inte så himla optimistiskt ändå. Knappt en tredjedel som tror att det här kommer vara liksom året vi tar kontrollen, utan snarare om att det är året vi kommer börja prata, alltså se till att det toppar agendan och göra det någonstans också. Vi ser i Schrems och många andra också att det här börjar nu komma på riktigt. Även om lagen är gammal så börjar man se att det är ett ämne som ganska mycket börjar komma in för de andra också. Så vi har faktiskt lite tid för frågor nu som vi kör ända fram till klockan 11 där vi stänger idag. Så jag tänkte att vi tar och kikar på vad det har kommit in för frågor. Jag måste bara säga det, Martin, eller Mårten. Sjukt intressanta findings du har och kommer med i den här presentationen, och härligt tempo. Ja, det är ett härligt tempo. Får se om det är bra eller positivt eller negativt. Ni får jättegärna återkomma med feedback om ni tycker att det har gått lite för fort fram. Det är en hel del trendspaningar under kort tid. Så är det någonting som ni skulle vilja höra mer om, så får ni jättegärna använda chatten till att skicka in det också. Vi har ett par frågor som har kommit till det här, så jag tänkte ta den första. Pelle, jag tänkte ställa den till dig faktiskt också. Att behålla kunder och kundlojalitet, vilka är era bästa tips för att göra det här effektivt? Det är en väldigt bred fråga. Men finns det någonting du ser liksom i någon ände som kunderna brukar börja i? Jag ska göra två grejer. Ena delen är att jag skulle förstå när vi faktiskt tappar kunden. Det vill säga, hur många köp gör kunden och efter hur många köp brukar vi tappa den? Är det största droppet efter kunden har gjort ett köp och den inte gör sitt andra köp? Eller är det största droppet efter två köp eller tre köp eller fyra köp och så vidare? Och när jag vet det så skulle jag börja aktivera den kunden på det sättet. Det vill säga, har kunden bara handlat en gång och generellt handlar den inte en andra gång, vad kan vi då göra för att få kunden att handla en andra gång? Kan vi segmentera ut den kunden, skapa ett speciellt budskap till den eller någonting liknande? Det är första delen. Andra delen är att jag skulle förstå kunden. Jag måste lära mig mycket mer om vad det är för typ av kund vi jobbar med. Och jag brukar prata väldigt mycket om customer lifetime value. Det vill säga, vad är en kund värd? Och
kan vi förstå vilka typ av dimensions och metrics påverkar kundens värde? Det vill säga, är kunder i ett visst geografiskt område värd mer än andra kunder? Alltså de är mer frekventa köpare och så vidare. Till exempel, det kanske kan vara i ett visst land. Vi ser att kunderna är mycket mer lojala än vad de är i andra länder. Eller ett visst ålderssegment eller liknande. Och när jag har förstått det här och vet vilken typ av kund är min mest lojala kund, då kan jag börja också anpassa min kommunikation emot den, anpassa min marknadsföring emot den och så vidare och så vidare. Så mer eller mindre, vi måste hitta på segment där vi har ett högt CLV-värde hos våra kunder och börja anpassa hela vårt arbetsmetodik emot det. Mycket bra insikter och tips. Hur skulle du säga, Mårten? Nej, men alltså jag tror att det är precis som mycket annat, och jag tror att vi skulle kunna inflika lite grann. Vi har fått lite kommentarer, och en av kommentarerna kanske också påverkar kring det. Man har pratat om att ta hand om sin kunddata de senaste 30 åren, och man har väl pratat alltid om att ta hand om sina kunder. Så handlar ju snarare om någonstans kanske att fokuset igen kommer flyttas från att prata kanal och e-handel och transaktion till att igen börja faktiskt centrera det till kunden. Och jag tror att man vill det och har alltid velat det, men jag tror att det finns de som har tappat sig lite själva i vad är syftet med det vi faktiskt vill göra med vår affär. I slutändan handlar digitalisering och liknande bara om någonstans om att man ska finnas där kunderna är och någonstans bemöta dem. Men i grunden så har man en produkt som ska fylla ett syfte. Och jag tror att se till att det syftet och gå tillbaka till det vi kanske pratar om purpose men också göra kommer vara en viktig del för att det andra kommer sen. Oavsett om man är en digitala kanal eller inte. Och jag tänkte utifrån min erfarenhet också att det kanske inte har funnits de tekniska förutsättningarna för att hantera kunddata på det sättet vi kan idag. Tidigare var det mer komplext, det var svårare att hantera, det var liksom mäckigare att få ihop hela, det var flera datakällor och så vidare. Idag är det mycket mer streamlinat, vilket gör det mycket enklare att faktiskt börja analysera och förstå kunddatan. Ja, det fanns faktiskt ett väldigt bra exempel på det här också med någon som kommenterade kring att vi haft leverans till hemmet till slutet av 60, början av 70-talet. Mamma beställde på telefon från jobbet till kylskåpet. Och att det även har funnits någonting från Mathem som faktiskt inte, jag känner igen att man faktiskt gjorde det. Så att så här, det tekniska är en del definitivt. Men det finns saker och ting som vi har gjort tidigare, även när vi gick till slaktaren som kände en väldigt personligen med ens familj och visste exakt vad man ville ha. Det är bara det att man nu någonstans behöver överföra det kanske det mer fysiska till det automatiserade, det digitala. Och det har satt lite hinder och spår kring att man inte riktigt har den här liksom kommunikationen. Och att det är datapunkter istället för en faktisk relation. Och att det är det man nu någonstans liksom börjar bryta ner steg efter steg i takt med att man faktiskt har möjligheterna tekniskt sett. Det var även lite kommentarer kring det här med mobilt, kring att det idag nu med Swish och sånt gör det väldigt mycket enklare, att man faktiskt kan trycka och göra den transaktionen ganska enkelt. Och det är klart att även den liksom, att det har blivit bättre och enklare, och att företagen har blivit väldigt mycket bättre på att just anpassa det här och se till att man kan göra det, minska den friktionen. Det är också någonting som vi har sett någonstans i det hela. Så det är väl också någonting som man kan tänka på, att fysiskt sett kan man alltid komma in i ett hem och gå in i ett kylskåp, men tekniskt sett för att känna den säkerheten också utifrån att man inte känner personen i fråga är en annan sak. Frågan är sen också, har NFT ett faktiskt värde eller är detta ett trendigt pyramidspel? Jag tror man ska säga att all valuta och allting som faktiskt även sker idag, även kring liksom våra kring allt från aktier och obligationer, men även med penningvärdet, är ju knutet till någonting, vilket det alltid finns en risk. Men jag skulle inte vilja gå så långt utan att påstå mig själv som en expert att det är ett pyramidspel, utan det bygger fortfarande väldigt mycket på ett kollektiv kring det. Jag vet inte, Pelle, om du har några mer saker du vill säga just kring bitcoin så... Jag håller helt precis med dig, Mårten, att du köper ju en faktiskt produkt, eller om man ska kalla det, och du äger ju faktiskt den, så att du får ju någonting av värde. Sen ifall den är rätt prisat eller inte, det är precis som när du köper en aktie eller ett konstverk eller vad som helst som du faktiskt har i handen, så värderar du den bäst själv. Ja, men det stämmer bra. Precis som mycket annat. En till fråga vi fick precis nu är, friktionsfritt alltid bra för kunden eller businessen?
Jag skulle väl säga att det finns väl företag ute som tycker att friktion är bra. Systembolaget är väl ett exempel på det om man tittar på folkhälsa. Men jag vet inte om du har några andra betänkligheter kring det, just om man tittar på företag, om det här med att det verkligen ska gå så pass snabbt och enkelt hela tiden är positivt. Vi pratar ju om miljöpåverkan bland annat. Ja, precis. Det finns ju några aspekter, till exempel om man gör det alldeles för enkelt att handla så kanske returgraden kommer att öka. Vi ser, är det väldigt enkelt att skicka tillbaka varor, kanske det blir naturligare att göra det än ifall det är mer komplext. Det jag tror att bara är viktigt att ta hänsyn till där är ju att det utgår från kunden mer eller mindre. Vad är det kunden vill ha smidigt? Och det skapar ju på något sätt ditt egna brand också. Så säkerställ att du gör saker utifrån vad kunden vill ha. Yes. Bra. Hörrni, klockan börjar närma sig 11. Rättare sagt, klockan är 11 och vi har nu varit med oss en timme och varit många som har varit med oss fortsatt också. Jag skulle vilja tacka dig så mycket, Pelle, för att du ville vara med här och svara på några av de här trenderna och diskutera. Jag skulle vilja tacka jättemycket till alla som var här och lyssnade, och jag har ställt väldigt mycket frågor, kommit med feedback. Ni är jättevälkomna att adda oss på LinkedIn eller höra av er till oss. Fortsätta ställa frågorna, ställa de dialogerna också. Så hoppas jag att vi ses i ett framtida webbinar. Jag kan tänka mig att vi kommer göra det här om något år igen, Pelle, för att se om vilka av dessa trender är faktiskt någonting som har greppat tag kring framförallt det svenska samhället. Och ni kommer få den här inspelningen här inom loppet av några dagar också. Med det sagt, tusen tack allihopa. Tack så mycket, Mårten. Bra kört.